Hej och välkomna kära tittare. Idag så ska vi leta reda på Vispotappan. Well it was on last Monday morning and the day been calm and fine. To the harbor grace excursion with the boys to have a time. And just before the sailor to the gangway from the pier. I saw some fella haul me wife on board of the volunteer. Oh me, oh my, I heard me all I cry. Oh me, oh my, I think I'm gonna die. Oh me, oh my, I heard me all I say. I wish I'd never taken this excursion around the bay. We had full 300 souls on board, oh what a splendid sight. Mapped strong and regimental to make our spirits bright. And they selfing in the double for the funny things they say. They joke themselves and laughing when they see. Man vet att det är en liten plats som de har en bestämd form. Det verkar de ha någon sån här lokal. Det har så sett så ut som ett centrum. Det var alltså ett centrum. Ja. Fortsätter vi. Ska vi veta gå ut och köra typ en gåa där vi introducerar? Det kan vi göra. Vår quest. Ja. Var kan vi inte tänka sig en gåa någonstans? Vi får se. Jag tror att om vi kommer här idag. Ja, nu är vi här i Vispo och för er som inte riktigt vet vad det är så i Vispo så har de fenomenet Vispopappan som vi nu söker. Och han är pappa till exakt alla i Vispo som är yngre än vad han själv är. Och ja, det här är en liten plats av inavel och vi är väldigt nyfikna på att faktiskt ta reda på hur det ligger till med det här. Vem han egentligen är. Och helt enkelt lösa ett av Kolbäcksådalens stora, stora mysterier. Så låt oss börja undersökningen. Bra, perfekt. Det kör vi på. Ursäkta mig. Vet du vad man hittar Vispotappan? Ingen aning. Ja, man kan lätt urläsa förnekelsen i hans ögon. Så vi försöker luska ut lite mer subtil information. Nähä. Man verkar inte ta så väl på främlingar på det här stället. Så vi fortsätter leta efter någon annan. Jag tror det är med talat språk de har problem. Ursäkta. Här i Vispo, vad finns det för viktiga byggnader och sånt där? Viktiga, det beror på hur man ser. Alltså om du ser på lokal nivå? Nej, jag vet inte riktigt. Visserligen har jag bott här mest av mitt liv. Vad är det största som finns? Största? Det är väl bruket. Var ligger bruket? Nu får du åka vägen ner mot. Ja, vad fan. Ja, man fortsätter vägen här. Efter att fråga runt lite bland den lokala befolkningen så har vi kommit fram till att de vill absolut inte veta av den Vispopappan. Ingen verkar riktigt ha något svar på det. Vissa verkar inte ens prata med främlingar. Kanske just för att de är rädda för att det ska komma någon som undersöker hela det och ska... Vänta. Okej, fortsätt. Vadå fortsätt? Var du klar? Nej. Okej, fortsätt. Var var jag någonstans? Jag vet inte. Jag filmar. Alltså, jag har ingen aning om jag var någonstans nu. Du avbröt mig. Låt mig tänka. Jag har fan ingen aning. Fan, jag tappar tråden. Jag försöker hitta den. Ska vi åka till bruket? Ja, nu ska vi åka till bruket. Okej. Okay. Och undersöka vad vi kan hitta för spår av Vispopappan där borta. Ja. Så, över till bruket. Okej. Okay. Ja, men någonsin hört om något sånt. Jag menar, nej. Det
det är fan dummare än Västerkvarn. På Västerkvarn är en av de dummaste stavningarna någonsin. Det måste vara Kolbäck, K-E-W. Kolbäck. Sen B-A-E-C-K. Ja, men det är lite mer. Är det lite modernare? Nej. Vi befinner oss nu på Virsbo bruk. Och jag sitter och spanar, men jag kan se att det ser misstänkt ut. Som jag kan se så ser det bara ut som vanliga industrilokaler. Ja, vi ska köra lite närmare och se vad vi kan komma fram till. Det är bara vad de vill att vi ska tro. Kolla, det är rött ljus där och att det måste vara där. Det där röda ljuset får mig att känna att de kanske vill utestänga. Men kolla här, speciella det... individer som inte har någonting här att göra. Kolla här, det här ställer folk arbetar på, eller hur? Det är lördag. Och jävla bilar. Där har du en poäng, det är lördag och det är massor med bilar. Det är någonting som är skumt i görningen här. Det är alla drönare som är här och matar Vispopappan. Vi måste kolla närmare. Antingen så borde Vispopappan vara åtminstone 100 år gammal. Eller så finns det flera generationer av Vispopappan. Jag tror bara det här är någon typ av hemlig industri. Det kan vara, jag vet inte vad, matstillverkning åt Vispopappan eller bara någon sorts industri för att jag har en anledning att för regeringen att inte stänga ner hela Vispo. Nej, det här verkar absolut vara, det kan inte vara det här Vispopappan håller till, även om det absolut kan vara en plats där de förbereder utrustning och kanske till och med mat åt Vispopappan. Men här på plats så verkar inte Vispopappan befinna sig, så vi söker vidare. Det gamla bruket. Ja, vi fortsätter mot de äldre delarna. Vi kan kolla in både kyrkan och de gamla delarna, gamla bruket, och se vad det finns för spår där.